Hejsan, Henrik Fritsson heter jag. Jag är regionråd för Socialdemokraterna. Vi har under sommaren nu sett väldigt tydligt hur den kraftiga sjukvårdskrisen i Region Skåne har blivit ännu värre. Förlossningsvården är det tydligaste exemplet. Den har uppmärksammats flera gånger under sommaren för att den är underdimensionerad och underbemannad. Nu har det borgerliga regionstyret presenterat sin budget för Region Skåne för nästa år. Och där föreslår de en skattehöjning på 30 öre som ska då gå mestadels till sjukvården. Från Socialdemokraternas sida så inser vi direkt att detta är alldeles för lite och det är också för sent påkommet. Vi har flera år i rad föreslagit en skattehöjning på 60 öre av det skälet att sjukvården i Region Skåne behöver betydligt mer resurser än vad den har idag. Vi kommer om några veckor presentera vårt förslag till budget för sjukvården för 2014. Och då kommer vi föreslå en skattehöjning som är högre än den på 30 öre som borgarna har lagt. Och det beror på att vi ser att sjukvårdskrisen är så omfattande och så djup att vi inser att sjukvården i Region Skåne behöver ett kraftigt resurstillskott. För den enskilde löntagaren så blir en skattehöjning ganska liten skillnad. Det handlar om någon hundralapp extra i skatt man får betala i månaden. Men för sjukvården i Region Skåne så innebär det ett väldigt kraftigt och välbehövligt resurstillskott. Det återkommer vi till om några veckor, som sagt. Nu är det väldigt uppenbart att sjukvården i Region Skåne genast behöver få ett stopp för alla de nedskärningar som har gjorts de senaste åren. Och det är inte bara ett stopp för nedskärningar som behövs. Det är också nya satsningar. Det behövs mer personal i sjukvården. Det behövs mer resurser till sjukvården. Tack för mig och jag återkommer med mer information framöver.